Om du behöver spela in ett kort meddelande till dina studenter, sådär max 5 minuter, så går det alldeles utmärkt att göra det inne i Canvas. Det går att göra i kursöversikten som här, det går att göra i ett meddelande eller i en sida och på alla andra ställen där du har den här redigeraren. Och det du behöver göra, det är helt enkelt bara att se till att du har en webbkamera och sen så klickar du på den här spela in, ladda upp media. Om det är första gången du gör det här så kommer Canvas att fråga om den får använda mikrofon och kamera, så då får du klicka på tillåt. Och sen ser du alldeles strax din bild här framför dig. Och då gäller det att hitta var du har din webbkamera så du vet var du ska titta. Och sen brukar jag då placera muspekaren över startknappen, för där kommer stoppen också sen. Och sen är det bara att hälsa studenterna välkomna. Hej och välkomna till kursstarten! Vi ses ju redan nästa vecka och då kommer vi att gå igenom allt. Men innan dess så tänkte jag bara att jag skulle berätta. När du har avslutat så har du möjlighet att titta igenom din film för att se om du är nöjd. Du har möjlighet att döpa den och spara den. Då kommer det en sån här liten ruta där filmen sen kommer att hamna. Och det tar ett par minuter för Canvas att bearbeta filmen så att den går att visa. Så det du kan göra nu är att helt enkelt uppdatera eller spara. Och så väntar du några minuter och sen kan du ladda om sidan och se om din film finns där och fungerar.